Man kan jo håpe på litt gratis terapi i studio i kveld med en av verdens fremste kapasiteter innen psykologi, professor Philip Zimbardo. Hos oss møter han USAs store jazz-vokalist Kurt Elling, politiker Gudrun Schyman og Aquas uforglemmelige Barbie-girl Lene Nystrøm. Men først, med titlen Songs for Drinkers and Other Thinkers handler hans siste plate om ting han virkelig har greie på, men han er også ABBA-Bennys favorittsanger og Skandinavias største musikalstjerne både her og i London. Se bare på dette. Ta varmt imot Tommy Kjørberg. Det var en jävla lång ton. Du, altså, blir ikke selv du imponert av å høre på det? Jeg blir anfådd. Det er veldig langt. Så det der lange tonen sjunger jeg ikke lenger. Jo, ibland, på skoj. På skoj, det der, ja. Det der er lite vel langt. Ja, det er langt, ja. Det er nesten som om han glemt hvilket ord jeg sjunger. Ja, ja. Når man kommer til slutten, så kommer man ikke. Hva er det for ord der? men når du synger på det sättet som du kan synge... Det her var lenge sen. Ja, just det. Mm. Jag har sänkt en ton. Ja, den är en ton ner. Ja, det här är det du sjunger i se nu. Ja, du skulle inte kunna göra det här idag. Ja, inte utan att bli väldigt röd i ansiktet. Ofantligt röd. Men du, när du synger så är det ju publiken sitter och blir väldigt berört av den rösten. Och det är ju helt oavhängigt om man gillar musikal eller vilken genre man gillar så är det ju liksom det är objektivt imponerande. Ja, Och jag undrar, blir du själv berörd? Nej, jag är alldeles för kritisk mot mig själv så att jag sitter och lyssnar. Åh, var det inte en liten skorrning där? Eller liksom, åh, vilken konstig timbre där. Nej, inte så långt. Inte så mycket vibrato. Jag är alldeles för kritisk. Så du tänker bara tekniskt? Du kan inte bli tatt av din egen... Nej, är det någon som blir det? Alltså, jag vet inte. Jag vet inte, men jag känner inte till någon. Ikke når jeg synger, nej. Da blir jeg ikke det. Nei, du blir ikke det. Fast noen ganger i dusjen kan det hende at jeg faktisk blir litt tatt av min egen sang, men... Ja, men det er kanskje for at det er ingen som er der og lysner. Ja, just det. Synger du iblant bare for skoj? Bare for, altså som typ i dusjen og sånn? Nei, det gjør jeg ikke for meg selv, men... Ibland når jeg tar frem gitarren så sitter jeg og nynner og kjenner meg for, men det er mer av terapeutiske skjel, tror jeg. Liksom. Er du sånn som varmer opp? Och... Nej, jag har ju det ryktet om mig, men jag brukar alltid göra så att när jag har konserter för mig själv så tar jag alltid några väldigt behagliga låtar för alltså, som inte har så mycket range. De tre första, och då är jag uppvärmd. Sen är det bara att blåsa på. Så du värmer upp på scenen? Ja. För publiken? Ja. De måste ju också värmas upp. Ja, just det. Men är du en person som övar mycket? Alltså, är du sån som... Nej. Dessvärre, nej, det gör jag inte. Du är inte skolerad? Nej, jag fick inte det. För att så det här är jag bara... gick till Torsten Föllinger, men han förbjöd mig att gå till någon sån här pedagog. Som är röstpedagog? Ja, nej, fick inte jag göra. Han sa att allting är perfekt. Gör ingenting. Vågade inte gå till någon annan heller. Så det är bara naturen som... För synen, ja. Det är bara att tacka och ta emot. Du... Du är ju en person som, alltså, du har ju inte levt som en sån skör konstnärtyp egentligen. Det kan man väl inte säga, nej. Men jag vet inte hur det har liksom varit med stämmehygienen din. Ja, alltså, blir man sjuk så blir man sjuk. Då ska man inte sjunga. Alltså, den här människan som kom på The Show Must Go On har jag letat efter väldigt länge. Jag tror att det måste vara en producent som har kommit på den. Det måste vara det. Ja, nej. Men har du Nej, men rösthygien ska man göra, det ska man ju, man ska sköta om sig. Så att det är ju inget drickning och inget partajande innan man ska ha en konsert. Är det mycket vatten och sova? Ja.
Du hade den här veckan premiär på en föreställning som heter Riktiga män. Mm. Och så är du också ute med ett album som heter Songs for Drinkers and Other Thinkers. Och jag undrar för det första, kan man vara en drinker och en thinker på samma tid? Ja, det tycker jag. Ibland tycker jag att ett par glas vin kan innehålla mycket mer poesi än alla böcker i världen. Så att, det måste jag nog säga. Jag har inte druckit klart än. Nej. Fast har du känt man dagen efter att man tänkte mycket smart? Eller Nej, dagen efter ska man bara riva ut, tycker jag. Hur almanackan. Nej. Men det här att göra ett album med alkoholen som tema. Varför gjorde du det? När jag bodde i London så fick jag en bok tillskickad som heter Poems for Drinkers and Other Thinkers. Av en amerikansk dam som använde skriftställandet för att bli vän med sina demoner på något sätt. Och sen hade det där legat och grott i 20 år. Och sen när jag började då titta på låtar om alkohol så såg jag liksom hur det var ganska mycket pubertalt romantiskt kring alkohol. Tjo i kim och allt sånt där. Så tänkte jag, det finns ju en oerhörd baksida av alkohol. Det måste man komma ihåg. Då började jag leta efter de låtarna. Och sen hade jag kanske 50 låtar som jag tyckte var angelägna. Som blev sen 12. Som jag brukar kalla för mitt eget lilla 12-stegsprogram. Det kan ju virka som att alkoholen har gått som en slags röd tråd genom ditt liv helt sedan du var barn. Ja, det har varit alkohol runt om mig, ja, hela tiden kan man säga. Kan du berätta lite om hur det liksom föräldrar som drack, inte mamma så mycket, men fadersfiguren som fanns där drack och sen drack, ja, det dracks. Bland släkt och alla, ja, det dracks hela tiden. Tror du det är därför du också blev... Nej, det tror jag inte. Det är ju ett val du gör. Jag menar, tål inte sprit ska du inte dricka det. Eller? Nej, men hur har du känt om det? Är du en sån som har försökt sluta dricka? Eller har du varit helt säker på att du ska dricka hela tiden? Eller har du... Nej, det är inget... Jag tycker om att ta glas vin. Det är olika. Ibland låter jag bli. Det är väldigt lätt för mig. Jo, men det har ju inte bara varit lätt. Nej! Man gör ju misstag i livet, herregud. Ja. Köra bil full, det är ju fullständigt meningslöst. Det ska man inte göra. Du det är så jävla dumt så det finns inte. Nej, du blev tatt för det en gång. Ja. Det skulle jag bli också. Men det var på samma tid som du gjorde chess? Chess, ja. Hur fick du till ihop det och liksom... Ja, att spela chess i fotboja var väl... Ja, mycket märkligt. Du hade fotboja? Fotboja på scenen, ja. Alltså sån man har... Ja, det är inget mod att eftersträva, kan jag säga. Det är inte snyggt. Men, speciellt när kamraterna försöker dra upp byxan hela tiden för att visa liksom, att jag har en boja. Men kunde inte publiken se det när du låg under byxorna? Ja, under här. Men var det för att de var redo skulle rymma? Att de skulle rymma, ja. Nej, det ingår i reglementet att man blir hämtad hemma, kör till teatern så fick jag spela och sen blir jag körd hem. Och så kom de med jämna mellanrum och testade mig och fick jag blåsa i garaget. Det var mycket, mycket märkligt. Men det var, ja visst. Ja, det tror jag är den enda i världen som har spelat chess i fotboll. Nej, det är inte alla som har gjort. Den här, det är lite, alltså den är lite, vad ska jag säga, inte så sköre livsstilen som du har haft. Ihop med att du ju säger att du är en hypokondriker, det får jag inte ta upp. Alltså, alla sångare är hypokondriker. Om du vaknar varje morgon och du ska sjunga på kvällen så det första du kollar är hur den här lilla muskeln här inne. Och sådär. Så håller man på. Varför kolla att den är med? Och är den inte det så får du ringa och säga att kan ni skicka någon annan? Men är du sån som... Är det bara den du är bekymrad för? Ja. Eller? Ja, resten av kroppen är... Resten är, den hänger med. Du jobbat med Roger Moore en gång. Han är ju väldigt berömd på kondriker. Ja, alltså, ja, vi har ju några stycken. Robert Gustafsson, han är ganska flitig. Svensk komiker. Ja. Han är väldigt hypokondrisk. Där låg jag i lä. Men Roger Moore, jag delade lås med honom på Albert Hall. Det var en hyllning till Trevor Nunn. Och Glenn Close var med också. Och då så öppnade han en dokumentportfölj och jag har aldrig sett så mycket grejer. Alltså, du vet, det var fast pain relief. Det var, du vet, alla möjliga medikamenter som han gurglade sig och höll på. Innan han skulle in och sjunga Brush Up Your Shakespeare. Så han skrivit upp texten i handen så här. Men så var han så nervös att bara svettas. Så att all text bara blev blurry. Så han sjöng någon fake text. Så Glenn Close sa, that was interesting. Mycket märklig text detta.
Är du en person, Tommy Körberg, som lever i fortid, nåtid eller framtid? Nej, jag lever i nutid ganska ordentligt tycker jag. Det var en kamrat till mig som en gång sa någonting så här att om man inte vågar se framåt och inte vill se bakåt får man se upp. Jag tycker det är en bra devis på något sätt. Och därmed inte mer att man ska se upp alldeles för högt som vissa gör och förglömmer sig i någon sorts himmelrike. Jag menar, jag vill hellre ha ett intelligent helvete än ett helt korkat himmelrike. Du, vi ska få in i det här showen så ska vi få in två andra vokalister. Vi ska få in en nu och så ska vi få in Kurt Elling. Underbar sångare. Ja, en av de stora. Ja, jag lyssnar på honom mycket. Ja, just det.